This creature survived millions of years of evolution. It moves without logic, known as a mindless eating machine that attacks and devours. Its large spins, twists, and turns provide an extraordinary, exhilarating experience. None of man's fantasies of evil can compare to this reality. Snake, a new ride, presented at Gronelund, opens April 27th. Varför kände ni att Snake var rätt för Gröna Lund? Ja, men ett så har vi ju tittat på en sån här typ av attraktion ganska länge och äntligen fick vi möjlighet och en lucka att sätta hit den här typen av unika attraktioner. För det är ju så att Snake står bara under 2019, stämmer det? Det stämmer, absolut. Så att fram till sista september så åker vi Snake. Sen åker vi inte Snake längre på Grönan. Härmed inviger jag Snake!